Hej allesammans och välkommen till det här reklamsamarbetet med Lyko. Och jag är så taggad för idag ska vi göra en helt enorm budgethaul. Det här är någonting som ni har frågat om. Och jag kan med stolt samarbete säga att jag har en jättefin rabattkod här med Lyko. Så om ni är sugen på att handla någonting så gäller den här på i stort sett hela sortimentet på Lyko. Jag kommer lämna alla detaljer om rabattkoden nedanför i beskrivningen. Men alltså jag är så taggad. Jag kommer också givetvis att länka alla produkter nere. Så ner och klicka på sånt som ni är sugna på. Idag ska vi då gå igenom hela den här lådan och jag har använt en hel del av de här produkterna precis nu innan för att göra den här looken, och själva looken kommer komma upp som en liten video på Instagram. Jag kommer länka den här nere med, så om ni vill se hur jag gjorde den här looken så kika på Instagram. Nu ska vi köra en så rolig haul och jag tänker att jag börjar bara att dra saker här. Lyko har ju enligt mig, nu la jag något på golvet, är det något ovanligt? Nej. Blir vi rädda? Ja, varje gång. Ska vi skita i det? Absolut. Men jag älskar att handla på Lyko, speciellt när det kommer till prisvärde och budgetmärken. För att Lyko har ju inte bara alla vanliga märken, ni vet, som L'Oreal, Maybelline, NYX och så. De har också jätteroliga märken som Elf, de har Cookie, de har Catrice och Essence som är två av mina absoluta favoritbudgetmärken. Och vi har en hel del ifrån de märkena här. Låt oss börja. Vi börjar med en liten mist och det här är Maybellines Glass Spray. Det var någon av er som rekommenderade den här till mig på Instagram. Det här är alltså en superhärlig mist. Vi kan testa den här, jag har inte testat den här idag. Åh, jäklar vilken fin mist som ska ge en jättefin, jättefin dewy liksom look på huden. Och jag är ju väldigt väldigt glowy idag, så jag kan inte se något jättemycket mer. Men misten, fantastiskt fin, kostar typ ingenting och så himla bra. Jag har två stycken andra mistar som jag är jag har testat dem några dagar och jag är excited. På ögonen idag så har jag den här från Cookie. Och det här är alltså Cookie Cosmetics, jag tror att man säger så i alla fall. Nej, förlåt, Cookie Professional har jättemycket härligt budgetsmink som jag tror aldrig att jag testat någon innan. Men jag har två saker på mitt ansikte idag från märket. Jag kan visa den andra här i samband kanske. Jag ska bara leta i min stora låda. Den här var jättefin, jag tyckte att den här var härliga färger. Det är bara matta skuggor och de är ganska dova. Och som ni ser är jag ju väldigt färgglad, men jag är inte skrikig om man kan säga så. Så jag tyckte jättemycket om den här och kvaliteten är helt ok. Alltså priset är väldigt väldigt bra, det är väldigt väldigt billigt. Ni ser ju att de är väldigt pigmenterade och uppe på den ögonskuggsbasen som jag också har köpt idag och som jag är mycket imponerad av, så funkade de här skitbra. Och jag har haft det här sminket på mig några timmar nu och det ser verkligen så himla fint ut. Så den här är från Cookie, absolut godkänd. Den heter alltså Rainbow Riot. Jag vet inte om jag tycker att den är jätte rainbow. Den är ganska dov som sagt, så den känns inte så skrikig, men jag älskar den i alla fall. Så riktigt riktigt bra. Ifrån Cookie använder jag också den här. Den här älskar jag. Det här är Cookie Professional, deras blush up. Och den här fanns i flera stycken uppställningar. Jag köpte den som heter Rose Glow. Och det är en väldigt väldigt ljus som mer är som ett matt highlighterpuder på mig, och två stycken helt fantastiska rouge på ansiktet idag. Ni ser hela här, så har jag de två blandade. Superpigmenterade och smöriga, men absolut inte skrikiga. Och en väldigt väldigt fin färg. Jag skulle säga att de här är ganska neutrala för att vara rouge, vilket jag tycker om, speciellt när jag har kanske mycket annat, att jag bara vill ha den här, ni vet, youthful look. Jag vill se pigg och fräsch ut som ett rouge gör, utan att vara för mycket. Och den här var jättefin, den här kommer jag använda så himla mycket mer. Halleluja. Makeup Store ägs ju numera utav Lyko. Lyko äger Makeup Store och jag trodde inte vi skulle få se det här igen. Det här är marknadens bästa tvål. Det här är alltså en tvål för att tvätta dina penslar och din svamp med. Och det här, jag har pratat om det här 10 000 miljarder, miljoner, miljarder gånger. Och när jag handlade inför den här videon, samarbetet med Lyko, så jag bara såg den här och bara, wow, it's back. Alltså det finns ingenting. Och då menar jag, det spelar ingen roll vad ni säger, jag kommer aldrig bli övertalad av det här. Det här är marknadens bästa tvål. Jag har faktiskt beställt fler redan utöver det här samarbetet, om man säger. För att jag är så rädd att de här kommer liksom försvinna. Det här är världens bästa tvål. Alltså ni kan inte argumentera det. Ta bort all typ av smuts i, alla penslar, alla beautyblenders, allt vatten, fast allting. Mwah! It is really, really good. Älskar, det här är alltså refillen då. Jag vet inte om de säljer, tidigare har Makeup Store sålt dem som i en liten svart låda. Och jag har ju en sån låda givetvis. Men det här är refillen, du kan ju lägga den i vad som helst, ett disk, vad som helst, i handen. Det spelar ingen roll.
Jag har också köpt en sån här, jag har haft en sån här tidigare. Det här är ifrån Wet n Wild, deras Ticket to Brazil. Men den här har varit sönder. Alltså de går sönder ganska lätt, den här formeln. Det är en väldigt mjuk formula, så du kanske inte möjligtvis ska resa med den. Men den är så bra. Som sagt, den går sönder väldigt lätt och ni vet hur jag är. Jag tappar saker. Jag tappar saker till vänster, jag tappar dem till höger, jag tappar dem till överallt. Men den här är så fin att den behövde köpas om. Det är en otroligt, vad ska man säga? Jag ska bara se om jag kan få upp den här. Det är en otroligt snäll färg på mig. Den har lite lyster i sig, men inte direkt något skimmer. Jag kan swatcha den kanske här på mina fingrar så kan ni se. Men den har liksom en skön lyster i sig, men det är inte direkt glitter. Och den är bara så perfekt. En väldigt, väldigt snäll och varm bronzer för mig. Inte speciellt pigmenterad. Och det är någonting bra när det kommer till solpuder. Det här är verkligen, tycker jag, en av Wet n Wilds absolut bästa produkter. It is really, really good. Om ni såg videon, jag kommer inte ens ihåg när det var, ett tag sedan, så testade jag en sån här. Det här är alltså en eyeliner. Jag valde den svarta. En eyeliner och ett franslim i ett. Idag har inte jag några fransar på mig som ni ser, men jag älskar ju att ha lösögonfransar. Och jag testade ett annat märke, såna här. Funkar inte alls. Och då var det jättemånga som kommenterade på den videon: men köp Kiss-varianten, den är skitbra. Och Kiss är ett märke som jag verkligen tycker om. Både, alltså, sminkprodukterna, både fransarna, allting. Jag tycker väldigt mycket om Kiss och det är väldigt, väldigt prisvärt. Så jag tänkte, why not? Låt oss ge den till chans. Så den här ska jag definitivt testa. Jag hade tänkt att testa idag, men jag insåg att jag hade fransar. Så jag räckte med mascara för mig idag faktiskt. Så jag har inte testat den, men jag är sjukt taggad. Vill ni se en liten reel kanske när vi testar den här? Let a girl know. Och angående fransar då, så har jag använt, här är lite tejp, så har jag använt Essence. Det här är magi. Det här är två stycken utav Essence Lash Princess. Jag har använt den här idag, som heter Sculpted Volume. Och som ni ser, jag har fransar. Och det är verkligen tack för den här. Jag har också den här, det här är False Lash Effect. Det här har varit min favorit tidigare. Och det här är, den här var så bra. Jag har som sagt haft den några timmar och den sitter så himla fint, håller kurvan uppe. Jättefin separation, allting. Jag älskar verkligen wanden på den här. Den har som en liten kurva i sig, så det är väldigt lätt att vagga in penslarna, om ni förstår. Eller penslarna, fransarna. Så jag gillar den här jättemycket. Och till skillnad då, jag vet ju hur den här ser ut, men ni kanske vill se. Det här är liksom som en lite större rak så här. Men den här, de här är så bra. Vill ni ha en billig bra mascara, de finns också i vattenfasta, så är de här löjligt, löjligt bra. Och jag tycker definitivt att ni ska kika på den. Nu har jag fått en fläck här. Undrar om det var nu eller för en stund sedan. It doesn't matter. Älskar i alla fall de här sjukt prisvärda mascaror. Och om ni googlar recensioner på de här, då får ni typ bara upp bra recensioner. De här är så löjligt bra ifrån Essence. Och Essence är ju snorbilligt. De har liksom produkter, bland annat det jag har på läpparna. Låt mig se. För typ 12 spänn. Den här är Juicy Bomb Shiny Lip Gloss. Och det är den jag har på mig. Det är bara ett jättehärligt, jag ska se här, ofärgat läppbalsam. Nej, lipgloss, det är inte ett balsam. Som är härligt återfuktande. Jag har faktiskt använt den här några dagar. Och det här är ett, det står non-sticky lipgloss with dragon fruit scent. Smakar lite sött när man smakar, men ingenting dramatiskt. Men Essence gör så bra produkter, som sagt, från 10 spänn och uppåt. Det är sällan saker kostar över en 100-lapp, om någonsin typ. Och Essence är bara jättehärligt. Så verkligen ett bra budgetmärke som Lyko har. Och jag tror bara att det är Lyko som har Essence och Catrice bland annat i Sverige. Vilket är helt sjukt, för det är verkligen galna bra märken. Jag testade en ny svamp idag, jag tyckte att det här var så roligt. Obviously så är det nytt kvar här, för det här är den stora. Den kommer i 3 storlekar i den här. Det här är från EcoTools. Och den här är jättestor som ni ser. Och den är så himla mjuk. EcoTools är inte alltid så här mjuka, jag har testat andra innan. Men det här är deras 100% biodegradable makeup sponge. Och I have to say, I'm very impressed. Jag älskar alltså själva formen på den. Jag tycker att den är skitbra. Och den är jättemjuk. Och sen så står det här på, jag tror kanske inte att ni ser, det står EcoTools Plant Me. Så det är helt enkelt, den är 100% biodegradable. Som andra ord, tekniskt sett så kan jag slänga ut den här i trädgården när jag är färdig. Och jag tycker bara att det är, jag tycker bara att det är helt fantastiskt. Alltså jag hoppas att allt blir sånt här. Och det faktum att den är mjuk och följsam gör mig jätteglad. Jag hoppas att den håller upp på samma sätt som en annan beauty blender eller en annan sponge. But I love this. Den här är jättebra. Jag kommer använda de här så himla mycket mer.
Ifrån Catrice så har jag köpt en hel del. Jag kanske ska visa den här först. Det är foundation som jag har på mig. Jag har testat den här tidigare, jag har bara köpt den i en ljusare färg. Det här är då Catrice True Skin Hydrating Foundation. Och den här testade jag när den här lanserades, i alla fall i Sverige. Och det här är en av århundradets bästa foundations. Och min guru Tati Westbrook är ju tillbaka på YouTube och hon har ravat om den här redan. Så den är typ alltid slutsåld, men jag fick tag i en ljusare färg. Och som sagt, har ni sett den videon sen tidigare så vet ni att jag verkligen tyckte om den, men jag köpte en alldeles för mörk färg. Så den här ifrån Catrice är helt vansinnigt bra om man är torr, och det är verkligen full täckning som ni ser. Och den är bara helt fantastiskt fin. Jag köpte också, jag ska visa mig Catrice grejer, men jag köpte också, den här har jag inte testat innan, tror jag. Jag letade i mina skåp och jag sökte på min YouTube-kanal, men jag hittade den inte. Men det här är i alla fall deras Clean ID High Cover Concealer, som då helt enkelt, nej, det är inte Clean ID. Är det till den här verkligen? Nej, jag tror inte att den hörde till den här förresten. Jag har nämligen, jag tror att den hör till den här. För jag har också köpt Catrice High Cover Luminous Matte Foundation Clean ID i färgerna 10 Neutral Sand och 004 Light Almond. Och den tror jag hör till den, och det är 004 concealern. Så de här tänkte jag att jag skulle göra ett litet wear test på, kanske en jämförelse mellan de här, beroende på vad ni vill se. Nu börjar svetten rinna, hörni. Hoppas inte ni ser svettprickarna. Men det här är i alla fall väldigt trevligt. Catrice brukar göra jättetrevliga foundations. Deras Drop Foundation HD är magisk. Och ja, men Catrice är bara ett så himla underskattat märke här. Jag tror att det är för att det bara finns på Lyko och inte typ i butiker och så, så folk ser det inte. Men de här är bara, eller märket är bara så bra. Så jag ser jättemycket fram emot att testa de här basprodukterna. Ifrån Catrice köpte jag också den här, för den såg så himla fin ut. Också från den här Clean ID-serien. Det är deras Mineral Highlighting Palette. Och det är, jag köpte den i 02 Gold. Och kolla här, ska vi swatcha? Jag har inte testat den här idag, jag har testat en annan som ni ser är galen. Ooh, okej. Okay. Ooh, okej. Okay. I love you already. So excited, den här ska jag testa imorgon. Så himla fin, ska vi lägga på lite grann. Jag vet att jag har himlans mycket. Jag lägger ihop allihopa. Oh. Okej. Okay. We gonna need some of that. I love it already. Alltså den här kommer vara så trevlig. Men som sagt, jag är inte chockad. Catrice gör magiska produkter verkligen. Vad har vi mer då? De två sakerna jag har på mitt ansikte då. Det här är faktiskt ifrån Revolution och jag har deras bronzer reloaded i färgen Take a Vacation. Det är den bronzen då som jag har på mig. Och nu som sagt rinner ju svettet lite på mig. Så jag kanske ska torka av det lite så att det inte förstör sminket. It is what it is. Så himla fin lystergivande bronzer. Om ni vill ha en lystergivande bronzer så tycker jag definitivt att den här från Revolution är ett jättebra alternativ. Sen har jag också deras då, innan jag la på den highlighten som jag är på nu, ni får snurra tillbaka några minuter om ni vill se. Det är Highlight Reloaded i Just My Type. Och den här är också så här bakad, precis som Catrice var. Och alltså, wow, där är den där. Om ni ser, jag hoppas att ni ser. Där ser ni skillnaden på dem. Den här är lite mer rosig. Men jättefin, den här är jag jättetaggad på. Jag vet inte riktigt när Revolution släppte de här, för jag kände inte igen dem alls. Men jag tyckte att de såg så fina ut och de hade så fint betyg på Lyko. So I had to. Lykos egna liksom, by Lyko, har släppt två stycken setting sprays. Det är den här jag har på mig idag som heter On The Glow Setting Spray. Och det här är också Make Me Stay Setting Spray. Så det är en lite mattare variant, eller ordinarie liksom, och en glowy variant. Och jag är så taggad. Alltså misten på de här, nu ska vi se här. Kolla bara. Alltså ni hör ju. Woo! Mm, och den luktar supergott. Mm. Gud vad skönt när man börjar bli varm. De här lamporna är väldigt, väldigt varma hörni. Men det här var en så himla fin mist och den känns jättebra. Doften är bara så här svagt typ av, typ aloe vera eller vad man ska säga. Jag vet inte riktigt vad doften är, men något väldigt, väldigt milt liksom. Känns inte jobbigt eller någonting. Mistarna är jättefina. Och som sagt, jag har haft den här basen på mig ganska många timmar och det är väldigt, väldigt varmt. Och sminket sitter som en bomb. So I really like them. Sen har jag handlat ifrån, den här har ni bett om. Oj vad ni har bett om det här. Det här är, jag köpte den i två färger. Det är deras
Det är Elfs Hydrating Camo Concealer. Den jag har på mig idag är Warm Fair. Och sen har jag också köpt Light Ivory. För jag var lite osäker på hur de skulle sitta. Light Fair är lite ljusare och Ivoryn är lite mörkare. Men båda har en varm underton. Superfin. Och wow, vilken täckning. Alltså den här är... Nu slängde jag iväg den andra färgen. Men alltså, om jag lägger lite här nu. Jag la liksom bara en liten dot. Alltså den här, it just keeps going. Den har så himla mycket täckning. Och jag har inte ens satt mina underögon idag. Och den sitter fint. Den har krusat lite grann längst upp under mina ögon. Men alltså, det är otroligt lite. Jag är löjligt imponerad av den här. Och det står att den ska ha en satin finish. Det tycker jag nog att den har. Så den här tror jag verkligen på. Jag hatade ju originalet. Alltså, vanliga camo concealer. Den var inte alls för mig. Men den här... It's for me. Det var samma sak där som med Tarte Shape Tape. Hatar originalet. I really like the, you know, this one. Sedan har jag två stycken jättebilliga hudvårdsprodukter som jag tänkte att jag skulle testa ikväll sen. Det här är Multipurpose Oil från Catrice och deras Recovering Face eller Overnight Face Mask. Och det här är två stycken hudvårdsprodukter som har mycket squalane, mycket fukt och så. Och jag tänkte att det här skulle vara helt perfekt till en liten budgettipsare video om de här är bra, vilket jag tror. Det ser väldigt lovande ut. Det enda som jag är lite rädd för är att de har ganska mycket lavendel, alltså essential oils i sig. Men jag gillar verkligen, konsistensen ser jättefin ut. I'm very excited, jag droppade den här lite på mig förut. För det står att det är en overnight beauty aid, så tanken är väl att det ska vara mer kvällstid eller natt liksom. Men den har en jättefin, lätt konsistens. Som sagt, ganska starkt doft av lavendel om man har svårt för det. Men den sjunker in otroligt lätt och fint i huden. So I'm very excited. Lite från NYX, jag har deras Hydro Touch Primer Base. Den här har jag haft tidigare, det är en utav, jag vet inte om de gjorde om den eller om de har gjort om förpackningen. Åh, vad gott den här oljan luktade, herregud. Ja, men de har, jag tror att de kan ha gjort om den helt, men jag gillar den här jättemycket i alla fall. Jag har haft den som sagt i den gamla förpackningen. Den var väldigt lätt, inte speciellt silikonig utan mycket fukt. Kändes som vatten på huden. Och den här gula pennan har jag i min vattenlinje. Det här är Epic Wear Liner Stick. Och den gula då är i färgen Cosmic Yellow. Och sedan köpte jag deras Vivid Bright Eyeliner i... Weehoo! Supertaggad. Den gula sitter som berget i min vattenlinje. Den har inte flyttat till någonstans. Den var jättekrämig att ta på. I really like them. Och jag tror att det kan bli två riktigt bra alternativ. Jag letar alltid efter bra färgglada eyeliner som sitter fint i min vattenlinje. Det här är ögonskuggsbasen som ni också har tjatat om att jag ska testa. Det här är Ultimate Eye Base ifrån Revolution och det ska tydligen vara en dupe på min all time favorit P. Louise Eyeshadow Base. Och jag måste säga, jag tror fan det. Den här är riktigt bra, typ 80 spänn tror jag det var. Ni ser ju här på skärmen, jag tror typ 80 spänn, fantastisk kvalitet, sitter som berget hittills. Har inte creasat ingenting, jättelätt att jobba över. I was very impressed with this one. Jag tror att det här kan bli en ny favorit. Rent på att den är så mycket billigare och mer lättillgänglig än andra saker. Så håll ett öga på den här. Om ni vill testa en kladdig bas så tycker jag definitivt att ni ska testa den. Trots att jag bara har använt den en gång. Sen har jag också två stycken lip gloss ifrån Elf. Det är deras, ifrån deras mintkollektion, eller mint pop tror jag den hette. Det är Elfs mint melt i... Mente Glaze och, nej okej, de heter Mente Glaze. Det är i färgerna Mint Sparkle och Mint Chocolate. Jag har inte testat de här som ni ser. Jag vill jättegärna testa Elfs primer i den här serien. Men de fanns inte inne när jag beställde. Om de finns i nu tycker jag definitivt att ni ska titta på dem. För de har fått en galet bra betyg. Men det här, de här var bara så fina, jag var tvungen att ha dem. Ser fram emot att testa dem, jag är lite sugen på att testa den här nu. Ska vi bara göra det eller? Jag ska bara öppna den här, jag är så jävla svettig nu. Det här är alltså mint sprinkle. Kolla! Oh my god, till de här ögonen. Oh, de plumpar. Oh! Okej. Okay. It plumps real good. Kolla färgen. Oh, oh, oh. Okej, okay, det här kommer bli så bra. Jag skulle ha haft den här hela tiden. Plumpar en hel del direkt känner jag. Men så himla fin verkligen färg.
What else? Jag köpte en påfyllning på mitt NYX Brow Glow. Det är ju mitt, en utav mina absoluta favoritbrynprodukter of all time. Gör att brynen sitter perfekt som jag vill ha dem hela dagen. Även om man inte vill ha det här uppborstade liksom, så kan du fortfarande göra det som en vanlig bryngelé. Funkar alldeles utmärkt. Från ELF har jag också deras Jelly Highlighter. Den här sa ni var så jävla fin. Och jag älskar ju jellies. Så jag är really excited. Ska vi ta ut den och swatcha den också, eller jag ska bara se om jag kan få upp den här kartongen. Det kan jag tydligen inte. Jo då. Slänger iväg, jag vill inte ha dig. Jelly Highlighter. Oh! Okej, okay. Jag tar lite här från locket. Jag ska bara stänga den så att jag inte häller ut överallt. Oh! Oh! Okej, kolla. Nu var det här på oljan, men okej, det där kan bli riktigt, riktigt bra. Gud, varför har jag handlat så mycket highlighters? Jag har köpt ett blush stick ifrån Milani, men ser ni här i? Jag hade tänkt använda den idag, men den har lossnat här i. Jag är helt övertygad om att det inte är Lykos fel. Allt det här är alltid så jädrans bra paketerat ifrån Lyko. Det är aldrig någonting typ som kommer sönder. Och då handlar jag mycket smink och saker går sönder, det är bara så. Låt oss se om jag kan komma in i den här. Men den här är i alla fall sönder och jag är ganska säker på att det är på grund av värmen. Den har liksom smält lite grann. Men det här är, oh nej! Åh! Katastrof! Men det här är alltså, okej, jag kommer inte kunna swatcha den här. Nu ska vi se om jag kan få i den här. Jag vill bara se hur den ser ut. Nej, okej. Den sitter här i, I'm so sorry. Det här är i alla fall Milani's Supercharge. Jag ska se om jag kan få ut lite färg på min hand. Nej. Supercharged Cheek och Lip Multistick. Och det är i färgen Spice Jolt. Superfin färg som ni säkert inte ser. Men den är sönder så jag får nog kassera den. I'm so sorry. En highlighter till. För jag kan inte. Det finns ingen som kan stoppa mig nu. Det här är från Isadora. Oh, it's super pretty. Jag vill inte swatcha allting för jag vill kanske göra en första intrycksvideo något framöver. Men herregud vad fin. Oh, okej, vi swatchar ändå. Oh! Oh, gud, jag har köpt alldeles mycket highlighter. Jag har precis rensat ut massa highlighters. Det sista som jag har köpt i den här otroligt stora budgethaulen är det här ifrån Doll Face, deras Retro Rouge. Och det här är också en trio. Och jag ville ha lite fler budgetalternativ till rouge. Därav ganska många rouge. Åh, vad fin. Åh, vad fin. Snälla, kolla intrycket på den. Wow, helt fantastiskt magiskt fin. Wow, jag ser så mycket fram emot att leka med den. Och det här var allt jag köpte. Glöm inte bort rabattkoden som jag har här framför mig med Lyko. Om ni handlar någonting, rekommendera den här till din vän, din mamma, allting. Så de använder min kod här. Det är alltså en sjukt bra deal. Det gäller på typ allting på hemsidan. Alla villkoren för det och sånt står nere i min beskrivningsbox. Och där finns också länkarna till alla de här produkterna. Om ni är sugna på att handla. Tack så jättemycket Lyko för det här fantastiska samarbetet. Och så syns vi igen snart hörni. För jag älskar ju smink.